Väldigt noga var jag inne någonstans här på den här turnén. Imorgon till exempel i Vadstena ska det bli 32 grader varmt. Det är augusti. Jag ska läsa en dikt. Med risk för att jag bryter mot upphovsrättsliga lagar. Jag kunde inte motstå den här mycket, mycket vackra dikten igår som jag hittade i Aftonbladet. Det handlar inte om dig, Andreas. Det går så här. Om jag kan se utan glasögon. Titeln är Grillmästarna. Salsa-stressen kunde krossat grilldrömmen. Beslutsångesten kunde ha släckt Andreas grillgnista. Jag blev knockad. När vi spelade på Cirkus så åkte jag hem till hotellet. Så, för jag har ingenstans att bo i Stockholm längre. Så jag slog på tv och då var det så här repris på allsången. Jag satt där helt storökt. Och insåg faktiskt att nydadaismen är född. Jag vet inte om ni kommer ihåg den gamla konstriktningen Dada. Men nu är en ny dadaismen här. Först uppenbarade sig Sean Banan i en folkdräkt. Svensk. Och så spelade han låt tillsammans med Kalle Moreus som hade en hatt på som glitterrand så här. Det såg det två ungar där ute och höll upp en skylt som stod kungen av bananer på. Och alla hade regnponchos och det regnade som fan. Och så plötsligt mitt i allt det så uppenbarar sig Måns sittande på en gränsle på en väldigt gammal kanon. Och sen spelar trio med Bumba, Vi ska leva för andra. Wow! Makalöst!
Jag har inte hämtat ben. Vare sig från Aftonbladets lyriska ambitioner eller nydadaismen på Skansen. Här och för här i alla fall, i Göteborg. Jag vet inte om ni har sett i tidningarna att Attack Uffe har varit i fart nu. Jag vet inte vem han är, men de skriver om honom. Han har tydligen uttalat sig ofördelaktigt om sin hemstad. De där gossarna som skriver det, de kommer ju inte ens från Stockholm. De kommer från Kiruna och Växjö och sånt där. Sen kommer de till Stockholm, då ska de klättra upp den högsta gödselstacken och gala högst. That's the thing. Nej, jag klarar inte av Stockholm nu. I'm sorry, jag läckte inte heller. Men fortfarande finns det sommar kvar. Nu är på Österlän där jag bor nu. Där är det sommar ända till första veckan i oktober ungefär. Jag vet inte om ni har haft med kärleken i sommar. Har ni blivit ihop? Har ni blivit isär? Har ni haft sommardepression? Har ni klappat ihop? Har ni suttit ner? Har ni fått dåliga veneriska sjukdomar? Har ni använt kondom? Både jag och nej alltså. Som det brukar vara. Och så kommer man inte ihåg någonting. Men det finns chanser kvar. För om det är kärlek ni vill ha, så är kärleken här nu.